Tack, The Master's Voice. Ni är allesammans hjärtligt välkomna än en gång till Taxinge slott och sångstunden här. Vi har en alldeles speciell gäst ikväll, Charlotte Perrelli, som vi ser fram emot att lyssna till. Men nu sjunger The Master's Voice direkt. Hello.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. Let heaven, let heaven, heaven and nature, heaven and nature, sing. Everybody sing, joy to the world, for the Lord is come. Let earth receive a King. And let every heart prepare in room. Let heaven and nature sing. Tried, we often
to wonder why it should be thus all the day long. While there are others living about us, never är dansbandsångerska, schlagerdrottning, diskodrottning. Ska du bli gospeldrottning också? Ja, det hade varit kul att få sätta det på listan. Men ja, nej, jag är inte tillräckligt bra för att bli gospeldrottning. Men jag har en extremt stor passion för det. Det är nog, utan att ljuga på något sätt eller ta i sig, är det nog faktiskt det som jag tycker är allra roligast att sjunga. Och så har jag nog alltid känt faktiskt. Men det finns så extremt många bra, duktiga gospelsångerskor. Så att jag känner att även om man liksom alltid siktar på det och även om man strävar och ska göra det, så har jag också extremt mycket självkritik och vet vad jag gör bra och vad som inte funkar för mig. Och man får välja låtar som man bemästrar och klarar av. Men jag är inte tillräckligt bra för att bli gospelsångerska. Ja, där har vi delade meningar. Men okej, okay. du har ju gjort haft fantastiska framgångar. Alltså vunnit 2 melodifestivaler, en European Song Contest, etta. Mm. Hur är hela friden? Blir man på normal nivå efter det? Det är inte så svårt. Är man uppvuxen på landet med jordnära föräldrar så behövs det lite mer för att man ska tappa fotfästet, tror jag. Nej, men någonstans så... Det är jätteroligt med framgång och det är fantastiskt kul när man blir uppskattad för det man gör i sin yrkesroll. Fast det är ju en yta. Det finns ju så mycket mer och det är inte det allra viktigaste i mitt liv, även om jag älskar det och är jätteglad och känner mig både passionerad i mitt arbete och känner tacksamhet för att jag får syssla med det som jag drömde om som barn. Du började ju som väldigt ung att sjunga i kyrkor, eller hur? Hur är det? Har du en tro på Gud? Ja, alltså det där är lite konstigt för att jag kom inte från ett troende hem. Jag gick i kyrkans barntimmar när jag var riktigt liten. Men någonstans på vägen så, jag har alltid varit en sökare. Så på något sätt så sökte jag mig till tron och till Gud själv. Och som barn, när man inte hade möjligheten att söka hur mycket som helst, så var det en självklarhet att bara tro på Gud. Vilket jag gjorde. Och jag kan väl säga idag att jag tror fortfarande på Gud. Men jag är i mig själv och i min natur så är jag som sökare. Så jag kan inte säga att jag bara, eller att jag tror på Gud och helt fullkomligt köper allt med hull och hår. Men däremot så är jag en sån där som tycker det är intressant med religion. Så att jag kan läsa väldigt mycket. Och sen tar jag inte del av, alltså jag behöver inte tro på det, men jag tycker det är väldigt intressant. Så jag skulle väl säga att ja, jag tror på Gud, det gör jag definitivt. Och jag vill tro på Gud, för att jag tror det är bra att ha en tro. Vad man än tror på, så tror jag det är bra. Sen har du börjat med något helt annat nu. Du har börjat och har gett ut en träningsbok. Berätta lite om det.
Ja, alltså jag hittade en ny passion i livet när jag var 32 år. Jag som aldrig tränat en enda dag i hela mitt liv. Och som har tyckt, jag har faktiskt förlikat mig vid att vara en person som inte tränar. Jag har varit en sån där som säger att ja, det gör alla andra och det låter jättebra, men det är inget för mig. Men sen en dag så kände jag att jag blev inte av med mina extra gravidkilon efter mitt andra barn. Jag kände att jag måste ta tag i det här för att må bra själv. Och började träna och kände att jag blev lite hooked sådär. Jag förstår vad folk gillar med det här. Det här är fantastiskt och det mår så bra för själen. Så att därför så, det är ju en lång historia, men det ena ledde till det andra. Och till slut kände jag att det finns andra människor som sitter i samma situation som jag. Som bara vill ha lite vägledning och som behöver en spark i ändan att komma igång. Och man behöver coachning. Därför gjorde jag en träningsbok. Härligt. Det är alltså, jag kan väl säga så här, en sund själ i en sund kropp. Det måste vara jättebra. Det tror jag definitivt på. Det är nog det bästa receptet. Tack så hemskt mycket för allt. Så trevligt att ha det här. Who do I talk to when nobody
Charlotte, underbart, härligt. I go to the rock. Vi är på väg att avsluta ännu ett program. Och jag vill tacka alldeles speciellt givetvis dig, Charlotte, för underbar sång. Och vår kör, The Master's Voice med band. Vi ska sluta med en sång som heter Du vet väl om att du är värdefull. Och du har varit värdefull här ikväll, Charlotte. Vi ses snart igen. Hej! Right.
skapelsen. Det finns en uppgift just för dig. Men du är fri att göra vad du vill.